Ett. Två. Kör! Vi är igång snabb ut från springspår 6. Notions Face tappar stilen och galopperar. Mycket snabb från tillägg. 13 Lisa CD. Men i tät, behändigt, ett pastell till. Har i sin rygg 4 Lacquer and Lace. Sen följer 2 Clino Olympic. Längre ner som 4 på innerspår, 7 Global Teardrop. Längre ner på innern 10 Julia Kaulitz. I andra par utvändigt 8 Elian som följs av 9 Alvena Valva. Därefter 12 Today's Butterfly. Peter G. Norman anför första 500 19,2. Lugnt så här långt alltså. Galopp i kön ser vi för 14 Guinea Boko. 15 Olympia Gold såg ut att galoppera men rättade till sig är sist i klungan för Per Linderoth. 1 Pastell till Öjan för följs av 4 Lacquer and Lace, 2 Clino Olympic. Fortsatt som först i andra spår 13 Lisa CD. Detta när vi är uppe för varvning. 1 Pastell till kommer till kilometern på 17,2. I andra par utvändigt 8 Elian. Sen 9 Alvena Valva som aviserar ett angrepp via tredje spår med varvet till mål. Det är galopp för 15 Olympia Gold. 3 i andra spår nu 7 Global Teardrop. Där bakom 12 Today's Butterfly, 11 All Time Lamarck. Favoriten då, 3 Quantum Estelle, 5 på innerspår. Detta när vi är ute på den sista långsidan, 1 Pastell Tilly, gott gående i tredje spår, 9 Alvena Valva. Mellan hästar 13 Lisa CD är väl på väg möjligen att falla tillbaka något. Luckan är på väg att komma för 4 Lacquer and Lace. Gör så också. Olsson vrider på i andra spår. Vi är inne för upplopp. Fram i rygg på ledaren 2 Clino Olympic. 1 Pastell till 4 Lacquer and Lace går i rejäl närkamp. Kort bit kvar till mål. 1 Pastell till 4 Lacquer and Lace försöker förgäves, tror jag. Peter G. Norman 1 Pastell till. Vi syns våra vackra ansikten, eller hur? Ja. Namnet? Gert Norling. Ja, Gert, hur känns det här? Helt fantastiskt, jättekul. Ja, Pastellen har ju varit här på Bergsåker kämpa förut. Upplevde du kvällens lopp? Ja, hon var ju superstark. Alltså, det var ju fantastiskt att ta spetsen och hålla hela vägen in. Hur länge har du ägt henne? I 1,5 år. Ja, det är kul när det går så här bra. 150 000, det sitter ju aldrig fel. Nej, det passar verkligen bra. Har du fler hästar eller? Ja, delägare slopp ihop i förra loppet också. Så några till då. Så att... vilket lopp han gjorde. Ja, precis. Till slut, men du ser att han blev diskad bara. Ja, jag vet inte vad som hände. Det är borta 700 kvar, det var någon strul framför. Men säg stort grattis. Tack så mycket. Ja, och kan vi ta lite snack med den här tjejen då som heter? Rebecka. Ja, och sköter bägge hästarna. Som var på kväll? Nej, bara den här. Ja, en vinnare. Ja, precis. Ja, är du riktigt nöjd med hennes form? Ja, jag är jättenöjd. Hon har varit bra länge nu. Nu måste hon väl få vila ett tag, eller? Ja, nu har hon startat lite tätt. Jag vet inte vad planen är, men vi får se. Han kommer här, Peter, ska vi höra. Grattis för dig också. Tack. Ja, vi ska höra vad Peter säger om kvällen. Jag tror väl att... det här lättar upp betydligt hemresan. Peter som hade med sig 3 hästar upp till oss i kväll. Och avslutar med att få vinna finalen med 150 000. Ja, Öffe Nilsson och grabbarna kring AB Energi. Ja, Peter, grattis. Tack. Ja, stabilt och bra från början. Ja, hon är väldigt rejäl i voltstart och kliver iväg väldigt rejält och fint. Så att ja, hon är säker. Var du nöjd med tempot eller har det varit bättre om du fått den utvändigt hela tiden?
Nej, jag var nöjd att jag fick köra väldigt sakta första fem, för då klarar hon av att gå i ledningen. Det är inte hennes bästa gren egentligen, hon vill jaga bakifrån, men när vi kunde köra 19 första fem, då var det bara att öka på lite sen, för att då ska hon klara av det, och det gjorde hon, så det var skönt. Var Lucky Lace närgången någonstans? Ja, hon utmanade hela upploppen ner, men jag tyckte hon sträckte ärligt på sig och ja, höll undan ganska enkelt, även om det var en tuff strida. Jag tror att du var lite grinig när du for av banan med Sloppenjo, vilket lopp man gör efter strul. Ja, jag är fortfarande grinig över det, men jag får försöka komma över det och glädjas åt det här, för det var surt. För det har varit störda där på sista långsidan när den framför körde upp i vagn, så att det var riktigt surt, för att annars hade vi stått här då också. Grattis! Tack! Då har vi trion som är 1-4-3, odds 318 och 19, 318 och 19.